Att vandra i en fjällnära skog ger känslan av att vandra i en riktig skog, en ursprunglig miljö. En skog som bär bara små märken efter människans närvaro. Ingen profithunger har skövlat de åldriga träden. De föds, dör och faller i en egen rytm. Man vandrar i vår nordliga skogs sista fristad, den sista utposten. Under sommarhalvåret finns här bland annat enstaka bon för kungsörnen. Den behöver gamla kraftiga träd som klarar vikten av ett örnbo. I Gällivare och Jokkmokks kommuner ligger världsarvet Laponia, som inrymmer Sveriges största sammanhängande område med fjällnära skog, myrmarker och lågfjäll. Området skärs bara genom av en väg, järnväg och några kraftledningar. Här kan man vandra i miltals i en fjällnära barrskog. Beräkningar visar att världsarvet utanför de stora fjällområdena rymmer drygt 11 kvadratmil fjällnära barrskog, myrmarker och sjöar borträknade. Det finns ingen motsvarighet i övriga landet. Kommer och kan Sverige leva upp till de skyddsmål om avsättande av skog man utmålat, men ännu inte levt upp till? Kommer vårt nuvarande regelverk om avverkning i fjällnära barrskog att vara tillräckligt skydd för den skogen? Ska den fjällnära barrskogen, den sista utposten, få finnas kvar